Det här är holländaren Henk van Kaik. Han har konstruerat den här gatstensläggarmaskinen som ska göra det snabbare, enklare och mindre kraftödande att lägga gatstenar. Enligt uppgifter i brittiska Daily Mail ska maskinen ha kapacitet att lägga upp till 400 kvadratmeter gatsten per arbetsdag och samtidigt spara anläggningsarbetarnas ryggar. Bra, tycker vi på Byggtuben. Enligt artikeln i Daily Mail ska Henk van Kaik ha fått idén till maskinen när han stod och tittade på några anläggare som med böjda ryggar stod och slet med att lägga gatsten. Den eldrivna maskinen finns i olika bredder och som ses på detta klipp gör den att anläggningsarbetarna kan stå upprätt och jobba.